den här genomgången så ska vi prata om romarriket och dess olika perioder i historien. Romarna, de löd först under folkslaget etruskerna. Etruskerna hade en egen högkultur och de lärde ut en mängd olika tekniker till romarna. Som bland annat hur man byggde vägar, stenlagda vägar, och hur man byggde vattenledningar. De här karaktäristiska vattenledningar som man brukar kalla för akvedukter. Hos etruskerna så verkar kvinnorna ha haft en stark ställning och varit ganska jämställda med männen i kulturen. Omkring år 509 f.Kr. gör sig romarna fria från den etruskiska överhögheten och bildar den romerska republiken. Grunden för denna republik är senaten. Och i senaten, där sitter adelsmännen, ädlingarna och de rika sitter där och som representanter i senaten. Men det är så att det romerska folket, männen i det romerska, bland de romerska medborgarna, väljer också in två stycken konsuler i senaten. När det blir krigstider och hot om krig så väljer man tillfälligt en diktator i 1,5 år som ska styra. Men det är meningen då att när kriget tar slut så ska diktatorn återigen ge ifrån sig makten tillbaka till senaten och tillbaka till det romerska folket. I 200-talets början, 200-talet före Kristus alltså, hade romarna erövrat den större delen av den italienska halvön. Och år 264 började det första av de tre krigen mot Kartago, där fenicier bodde, folkslaget fenicier. De här tre krigen brukar man kalla de puniska krigen. När de 120 år senare hade erövrat hela det kartagiska riket förstördes staden Kartago. Man sådde salt i jorden runt Kartago och man gjorde befolkningen i Kartago till slavar. Men även Grekland erövras på 100-talet före Kristus. Och genom det så kom romarna i nära kontakt med den grekiska kulturen. Man rövade nämligen böcker, konst och tog högt bildade greker som slavar tillbaka till Rom. Och på så sätt blir romarna väldigt påverkade av grekerna och den grekiska kulturen. Man byggde romerska teatrar där grekiska dramer och skådespel uppfördes. Böcker skrev, konst och kultur skapades och grekiskan blev det lärdas språk i romarriket och det förnäma och fina romarnas språk. Det var nämligen så att fina människor pratade inte latin eller romerska. De pratade grekiska. Och en viktig orsak till romarnas militära framgångar mot bland annat grekerna, kartagerna och mot de senare områden och folken de kommer att besegra är att de var väldigt överlägsna i hur väl organiserade man var i sina arméer. Och en annan sak var de stenlagda vägarna man byggde runt om i riket som gjorde att man snabbt kunde transportera saker man behövde till fronten och soldater. Man anlade också garnisoner vid gränserna till rikets försvar som gjorde det enkelt att kontrollera gränserna mellan det romerska riket och de andra områdena. Och med tiden så växte städer upp kring många av de här garnisonerna. Och några av de städerna som har växt och som finns som moderna städer idag är till exempel London, Köln och Wien. Men alltså har uppkommit från början som romerska garnisoner. Romarna hade värnplikt. Vad menas med det då? Jo, alla fria bönder var skyldiga att tjänstgöra i armén. Alltså det var en skyldighet de hade. Men när man blev stadsbo så hade det inte plikten längre. Utan då fick man tjänstgöra i utbyte mot lön. Och det här är därifrån ordet legosoldater kommer.
Lego betyder nämligen lön. Så legosoldater betyder soldater som arbetar i utbyte mot lön. Och snart kom hela den romerska armén att bestå av just legosoldater. De många segrarna, militära segrarna och erövringarna man gjorde, gjorde Rom rikt. Och det byggde också upp en slavekonomi. Det var nämligen så att man tog slavar från alla de områden man erövrade. Och arbetet i det romerska riket, det grundades på de många slavar man hade. Vilka hade väldigt olika positioner och olika villkor. Det var alltså väldigt olika för hur bra en slav hade det. På de stora jordbruken som storgodsägarna köpte upp för att Roms egna bönder inte kunde konkurrera med slavägarna, behandlades slavarna brutalt och väldigt dåligt. Som boskap. Ungefär som man behandlade kossor och grisar och boskapsdjur. Och de låstes in över natterna precis som boskap. Välutbildade slavar däremot, de kunde nå höga positioner i samhället och ofta bli frigivna. Hushållsslavarna i de romerska hemmen, de behandlades också i allmänhet ganska väl av romarna. Kvinnor såldes ofta till bordeller eller badhus. Slavarna såldes och köptes på slavmarknader. Precis som andra saker såldes där, som djur, olika saker man behövde, de såldes som varor. De många bönder som måste sälja sin jord, de drog till Rom. Och för att blidka dem, för att se till att de skulle vara nöjda och inte ställa till en massa problem eller uppror, så de inte skulle bli missnöjda, så gjorde den romerska staten så att man såg till att de hade mat och underhållning. Det var nämligen så att Rom höll sina medborgare med mat. Det mest kända av underhållningen var teatrarna såklart. Där kunde man se allting från olika skådespel. Och de här skådespelen kunde faktiskt avslutas med till exempel att en dödsdom i teatern blev på riktigt. Nämligen att en dödsdömd eller en slav som spelade i teatern avrättades på riktigt för folkets nöje. Och även gladiatorspel var populärt. Väldigt ofta även de med dödlig utgång för de som deltog, för de som kämpade på gladiatorspelen. Det fanns också strider mellan människor och djur, som gladiatorer mot lejon och andra djur. Och på Circus Maximus, vad man kallar en hippodrom, alltså en hästkapplöpning, hade man kapplöpningar med hästar och vagnar.